vill om du vill med svara på fråga. Så får du i så fall delta på Energy ikväll. Ja, det handlar om du vet vilken färg som står på Malmö. Vilken färg? Kan du inte bara gissa? Blå. Okej då, tack. Energy ikväll. Ja, det handlar om du kan svara på en fråga. Det är smartast i Malmö. Du vet vilken färg som står på Malmö? Gustav. Va? Vad står ni? Gustav. Vilken färg? Color. Ja, jag vet. Ja. Ja. Du måste tänka på också. Ja, du får tänka, ja. Ja. Men vad ni träffas Ja, var vi träffas så träffas vi på Energy på Stora scenen klockan 8.00 ikväll. Gustav. Ja. Ja. 8, ja. Har du någon färg? Du måste vinna tävlingen. Jag kan Ja? kanske svart eller Kanske svart? Tror du det är svart? Ja. Nej, det är fel tyvärr. Men vi ses en annan gång kanske. Ja, tack så mycket. Lycka till. Hej då!